16-2-14 eller 16-2-16, vad säger, enligt vår definition av en funktion så kan en av graferna medan inte vara en funktion. Vilken? Förklara varför. Om du har kollat på min genomgång så är det så att man kan göra en lodrätt linje. Så, det är ett test. Om man träffar linjen bara en gång, det är en funktion. Så A är en funktion. Ska vi titta på B? Om jag gör exakt samma så träffar jag två gånger. Det är ett test. Om jag träffar det två gånger, det betyder det inte en funktion. Så A, funktion. Är det med K? Med K där också. Inte med C. Det är på engelska. Okej? Okay? Och definitionen också är att man kan säga bara att X kan ha bara I. Alltså X1, I1. X2, I2. X3, I3. Det är det. Eller kan man göra så här. X1 har I1. X2 som har hänt här. Det har fortfarande I1. Det går. Med definitionen. Men inte tyvärr då. Till exempel den här X1. Har du två värde på I. Till exempel här. I1. Och I2. Det får du inte. I kan ha, en X1 och X2 kan ha samma I-värde. Men inte X1 med olika värde. Definitionen säger inte så. Det måste vara en och en. Eller två eller tre och en. Så. Men inte en till två. Okay. Så är det. Det är svårt kanske att förstå, men läs en gång till definitionen så förstår ni.